fall till honom flytta fram. Men då fick han sig detta till livs. Säg det nu i kör, 1, 2, 3. Kära nu, låt dig inte distraheras av oss. Du har nog att göra med att köra upp. Vi har det bra, vi är bak i bilen. Och vi lägger med om dem. Först in genom stan, så en tur på landet. Körde han så stolt som en tupp. Sen berättade han om sin trippelkarburator. Men då tog vi för vängen upp. Säg det nu i kör, 1, 2, 3. Kära du, låt dig inte distraheras av oss. Du har nog att göra med att köra. Här och alla vi trippor bak i bilen. Märker ej att Tom har vänt om. Han steg ut och sa att han överflödig var. Ja, men vad flyter lite bortom. Det här var till Gunnar med. Gaddafis guld. Guld, guldtacken är Gaddafi. Tror ni att det finns här i stan här? Hallå, är ni hemma? Finns det guld här? Kan du svara mig? Vadå? Stod du av? Stod du av?